Klockan är strax 06.20, söndag morgon den 5 april år 2015 ska det vara. Här är Gagarin, befinner mig här vid rondellen mot, vad heter den? Ja. I Vällingby. Och här fortsätter man efter rondellen till Hässelby. Där har vi morgonbussen. Och här vid rondellen så har man ju inrett en liten, två små insjöar. Och, förutom ankor, som är, verkar som de sover just nu, som är ganska fridfulla, så har vi mängder med måsar. Det verkar ju vara någon slags måsarnas paradis här. Där borta vid stolarna, vid cykelvägen, har vi ju hur många som helst. Ja. Ja, bra för måsarna, för de slipper flyga så långt till sjön här. Jag vet här uppe när man varit uppe på hustaket här på Bräckegatan, så står på hustaket så kommer måsarna flygande ner mot en, jag vet inte, de vill väl, de kanske har ägg där uppe eller något där. De är inte roliga att stå på taket när de håller på att attackera den. Här får man vara i fred i alla fall, på markytan. Och vad säger man om det här? Jag vet inte om det syns i kameran, men det är snö. Snö i april. Mm. Det är bitande kallt. Oj. Där är en mås som har ställt sig på skylten. Vi kan se vad som står på skylten. Just det, det handlar lite grann om den här insjön. Så vi kan gå närmare. Hoppas att inte den blir rädd. Jo, det har varit en flög dem bort. Våtmarksanläggning för rening av dagvatten. I denna dammanläggning renas dagvatten från Vinsta industriområde och delar av Hässelby, Lövstavägen och Hässelby gård. Dammen består av tre djupdelar och en våtmarkszon. Bla bla bla. Det renade dagvatten leds sedan vidare i en dagvattenledning under marken till Råcksta Träsk, som genom reningen får förbättrad vattenkvalitet. Ops, bada om till dammen, varning för svag i svintertid. Stockholm vatten. Hmm. Mellan Bergslagsvägen och Grimstadgatan. Att måsarna badar. Det är nog perfekt temperatur för dem. Ja. Även annan mås. Nej, vi kan gå. Ja, ganska lyckad damm eller vattenrening här. Måsarna gillar det och ankorna gillar det. Sen när det, sommaren kommer, så brukar vassen växa ut, ser hur fint det är. Men nu alltså i början på april, den 5 april, söndag morgon, 6:30 på söndag morgon. Och här har vi Bergslagsvägen, rondellen mot Hässelby och Spånga. Nu tänkte jag fortsätta på morgonpromenaden här. Jag ska kolla, gå lite längre bort här, se var det är tänkt att den här nya tunneln, motorvägstunneln, ska mynna ut. Den ska komma upp här någonstans. Rakt framför mig. Och koppla ihop den här rondellen och fortsätta vidare mot Spånga, Kista.
Hyfsat med trafik så här tidigt på söndag morgon. Vi spannar in några ankor här. Här kommer två ankor, Simon. Ja, mina damer och herrar, klart slut för den här gången.